Hej och varmt välkommen till veckans inspirationsvideo. I den här veckans video skulle jag vilja ge dig uppmaningen: stärk dig själv. I dessa tider är det väldigt mycket oroligheter som pågår på utsidan och det är lätt att fastna i rädslor, fastna i massmedia, fastna i egna negativa tankar och helt tappa modet. Därför är det så viktigt att hitta vad det är som faktiskt stärker oss. Vad som får oss att känna oss energifyllda. Vad som ger oss glädje. Och att på riktigt börja vända oss inåt och vara ärliga mot oss själva. Vad är det jag behöver? Ett väldigt starkt tips jag skulle vilja ge dig är naturen. Naturen finns här alltid. Året om är vår allra bästa vän och ger oss så mycket helande, så mycket kraft och stärker oss något otroligt. Och bara för att det inte är sommar och sol och man kan bada i havet så kan man faktiskt vara ute i naturen ändå, vilket ju många människor känner till. Men ofta är det så, nej det regnar idag, det verkar lite blåsigt. Det gamla uttrycket kläder efter väder är faktiskt väldigt bra. Man kan sätta på sig ordentligt, man kan ta med sig lite fika ut i skogen med sin familj eller ensam och bara njuta av den kraft som finns i naturen. Man kan krama ett träd och känna den här underbara energin som finns här. Eller man kan promenera, man kan plocka kottar eller löv och gå hem och skapa ett konstverk. Det är inte bara för barn, det är viktigt också att vi vuxna leker och är lite kreativa. Andra sätt man kan stärka sig på är givetvis genom meditation, som jag alltid tipsar om. Men det kan också vara rörelse, att faktiskt dansa, sätta på lite skön musik hemma och rocka loss på vardagsrumsgolvet. Ingen ser den, varför ska man bry sig? Det är så lätt att fastna i det här stelbenta, i rädslorna, i oron, i vad som är omöjligt, istället i vad som är möjligt. Kanske du tycker om att skapa, kanske du en gång i tiden brukade måla och sen tänkte du nej, jag kan ändå inte bli konstnär och så slutade du. Tänk om du kan måla igen bara för att det är roligt. Tänk om du tycker om att skriva. Sätt dig och skriv, gå en skrivkurs. Jag har skrivkurser ibland, det finns skrivkurser på nätet. Gör saker som stärker dig när du märker att du har fastnat i tung energi, i negativ energi. Eller helt enkelt blivit lite beroende av att faktiskt knarka de negativa nyheterna massmedia gärna sprider ut. Så, ut och tanka energi, använd gärna naturen som en kraftplats, precis som jag gör. Ha det bäst så ses vi i nästa video.